Visst är det viktigt att protagonisten är i kris, men det är också viktigt att tänka att hon har någonting att förlora. Det ska vi utveckla i det här avsnittet, så häng med! Vi har tidigare pratat om att det är viktigt att protagonisten vill någonting. Och det är är lika viktigt att det finns ett hinder som den här viljan stångas emot. Att hon har ett projekt som hon driver och vill lyckas med något eller vill undkomma något och sen så stöter det här projektet då på ett hinder. Och Det är där det blir intressant, det är där spänningen stiger. Men det är också viktigt att tänka på att protagonisten måste ha något att förlora. Alltså Vi måste tänka på riskfaktorn. För Det kan ju vara så att protagonisten är indragen i något men hon har inte så mycket att förlora och då blir ju inte krisen så mycket värd egentligen. Ja, hon är mobbad på förskolan men hennes föräldrar finns alltid där som en trygghet. Nej, hon har inte lärt sig sina repliker till den här stora filmrollen men även om hon misslyckas med det här så har hon en annan filmroll som väntar på henne där framme. Om protagonisten är mobbad på förskolan, om protagonisten misslyckas med den här filmen så måste det få konsekvenser. Det måste finnas någon risk inbegripen i det hela. Vi kan prata om att det måste finnas en viss fallhöjd för protagonisten. Är fallhöjden väldigt låg så kommer inte läsaren engagera sig lika mycket som om fallhöjden är väldigt hög. Att protagonisten har väldigt mycket att förlora om hon inte lyckas driva igenom det här projektet. Om hon inte lyckas komma förbi det här hindret. Låt mig ta ett exempel. Protagonisten upptäcker att firman hon jobbar för har fifflat med bokföringen. Att de verkar jobba tillsammans med kriminella. Det här kan ju bli jättespännande. Att hon fortsätter att studera bokföringen, att de kollar vilka som gör fel, vilka som är i händerna på de kriminella. Det kan leda historien framåt. Men protagonisten här har inte särskilt mycket att förlora. Det finns ingen fallhöjd egentligen. Här skulle vi kunna lägga in en riskfaktor i det hela, till exempel att hon börjar kolla med bokföringen och att någon upptäcker henne och att hon själv blir indragen i det här. Eh, kanske att några kriminella börjar sprida ut rykten om henne. På det viset så finns det en riskfaktor i det hela. Om hon fortsätter så Finns det kanske risk för eget liv? Hela hennes liv kanske blir förstört. Här har vi fört in en riskfaktor i det hela. Vi har ökat fallhöjden i den här krisen. Nu ska inte jag prata mer. Nu ska du få göra en övning. Men innan dess, kom ihåg att prenumerera så du inte missar några avsnitt i fortsättningen heller. Det finns ju uppskola här och det finns massor med intervjuer också. Nu kommer övningen. Försök att ge den här berättelsen fallhöjd. Alltså gör så att protagonisten kan förlora något, behöver riskera något. Jonny har problem med sina grannar som grälar till långt in på nätterna. Han ringer på hos grannen en dag. Frun öppnar och ber Jonny anmäla hennes man för misshandel. Det var övningen, det ska bli spännande att se hur du löser den. Du får gärna skriva den i kommentarsfältet här nere, eller mejla den till mig. Jag svarar alltid, även om det kan ta lite tid, ibland, så svarar jag. Lycka till med romanen!